Sådär. Hur stor andel av avgångseleverna på Samhällsvetenskapsprogrammet var män? Och då letar jag rätt på Samhällsvetenskapsprogrammet. Det har jag där. Och här ser jag till min glädje någonting väldigt intressant. Om jag tar och, tar och delar här. Den här stapeln här som är kvinnor. Det här stapeln som är män. Slutar och så delar jag antalet män mitt av. Någonstans här. Så ser jag att alla de här tre delarna för kvinnorna i princip ser nästan lika stora ut. Och De här två mänstaplarna är då ju lika stora som alla tre kvinnstaplar. Så jag har då fem stycken sådana här delar och två stycken av de här fem. De är ju då män, de är alltså vita. Så två delar av de som gick på samhällsvetenskapsprogrammet var män, så svaret är B, två femtedelar.